Hej allesammans och välkomna till den här något kaotiska kursintroduktionen i 1DV022. Vi har, det märker kanske inte ni så mycket av på distans. Jo, det gör ni visst, för det ser lite annorlunda ut runt omkring mig här. Vi har flyttat oss från på fyr in i en av de lite mindre salarna på Sjöfartshögskolan, eller gamla Sjöfartshögskolan, numera Magna. Och här verkar vi ju få plats även här då, så då behöver vi inte ha riktigt så stor sal som vi har haft tidigare. Om ni krymper ner och blir ytterligare några färre så kommer vi till och med att flytta upp. Nej, jag vill ju inte att ni ska göra, att ni ska krympa, men det kan hända att det är några till som faller ifrån och då kommer vi att vara i våra lokaler. Men ni har varit ganska duktiga den här årgången, måste jag säga, på att jobba på, så att jag tror att vi kanske får vara kvar här lite längre än vad vi hade räknat med, men det är ju bara kul. Ni får jättegärna på campusen, ni får tipsa, är det här en bättre sal att vara i eller är det bättre att vara i på fyr, så har vi lite koll på det inför nästa år sen. Det kommer ni att märka ganska snart. Det här är en kursintroduktion, och att det är en kursintroduktion betyder att jag kommer att gå igenom vad vi ska titta på i den här kursen, hur den är uppbyggd och så vidare. Hand upp på campus. Är det någon här på campus som inte har läst ett DV021, alltså följt förra kursen som jag och Mats höll? Nej. Och om det är någon på distans så får ni jättegärna skriva i Slacken om det är så. Eftersom det kan vara lite intressant att veta. Den här kursen för er då som har läst 021, den här kursen är ju en ganska naturlig fortsättning. Den heter 022, så att bara där är en indikation. Men det skiljer lite saker. Givetvis nya spännande uppgifter. Vi kommer att förflytta oss till webbläsaren istället för att hålla till i konsolfönstret som vi har gjort tidigare. Vi kommer att ta tag i de utmaningar som kommer med det. Men det ska vi kika lite på. Som vanligt, ni vet om det vid det här laget, men är det någon från något annat universitet som tittar på det här så får man ju jättegärna återanvända, bara man talar om att det kommer härifrån. Och detsamma gäller er, om ni vill utbilda för egen del så får ni jättegärna använda materialet. Jag kommer att vara kursansvarig för den här. Jag var ju även kursansvarig för förra kursen, men där kanske det var Mats som syntes lite mer i kursansvarig rollen, och han var väl den som var stod överst på den introduktionen vi höll i den kursen. I den här kursen vänder vi på det, så jag är den som tar kursansvaret. Det betyder att det är mig ni hör av er till när det är frågor kring registrering och sådana här saker, så kan jag skicka er vidare rätt. Mats är också kursansvarig för den här givetvis, och vi jobbar lite så för att om någon faller ifrån, att man blir sjuk eller något sånt där, så finns det alltid en backup så att vi kan jobba lite sådär. I 023an sen, där vet jag faktiskt inte, för där har John tidigare varit kursansvarig, den som följer efter den här, för er som läser VP. För er som läser UDM så går det nästa år. Där vet vi inte riktigt hur vi gör. Troligtvis så kommer jag och Mats att dela på det. Ja, det är Mats som är kursansvarig, säger han där uppifrån. Så då är ni vittnen till det. John kommer ni att träffa på under examinationerna i den här kursen på samma sätt som ni kanske inte gjorde i 021. Vi har för många kurser i huvudet, så jag minns faktiskt inte om John var. Jo, ni nickar. Då har ni träffat. Några har träffat John, då har han examinerat i förkursen. Han kommer fortsätta göra det i den här. Det finns ett antal saker som man måste gå igenom på en sån här kursintroduktion. Så fort vi håller en kurs på universitetet är det vissa saker vi måste tänka på. Vi måste bland annat titta på kursplanen, alltså det här dokumentet som på något sätt är kontraktet mellan er och oss. Vad ni ska lära er, det står i kursplanen. Så vi ska kika på den. Vi kommer också titta på kursutvärderingen från förra året, för det är också en sån sak som vi ska ta upp här. Ni börjar lära er det här nu tror jag, men huvudområdet för den här kursen, det är Computer Science, alltså datavetenskap. Och det är också huvudområdet för de två utbildningarna som ni representerar. Eller ja, två utbildningarna som de flesta av er representerar. Har vi någon som läser interaktionsdesign här? Ingen på campus. Jag misstänker att det finns ett gäng på distans. Och läser man interaktionsdesign, då tillhör man inte datavetenskap, då tillhör man informatik istället. Men majoriteten av er tillhör datavetenskap. Progressionen är G1F. Det betyder alltså fördjupningsnivån på den här kursen. Den förra var G1N.
Det betyder att den inte hade några förkunskaper mer än de grundläggande behörigheten. Då. Den här GTF, så här har vi lite förkunskaper och jag återkommer till det. Nej, det står ju här. Förkunskaperna, det är introduktion till programmering, Introduction to Programming 1EV021 eller motsvarande och webbteknik 1ME321 eller motsvarande. Nu är det som så att alla ni som är termins antagna till de här två utbildningarna, webbprogrammera, utveckling och drift av mjukvarusystem, ni ska per automatik kunna ha registrerat er på den här kursen även om ni inte har klarat av någonting i förra kursen. Det är fine, jag kommer inte att kasta ut er på något sätt, men så här är det. För att ha en rimlig chans att klara av den här kursen så måste ni i alla fall ha klarat en av examinationsuppgifterna i 021. Har ni inte det så kommer ni få sjukt tufft i den här kursen. Jag vill bara säga det. Behöver ni vara klara med webbteknik 1? Nej, ni behöver inte vara helt och hållet klara i den kursen för att läsa den här. Men det är samma sak här. Ni måste i alla fall ha gjort någon av de där uppgifterna. Ni behöver lite så här allmän kännedom om HTML och CSS och hur det här hänger ihop. Inte liksom specialkunskap kring CSS och liksom kunna rabbla allting utan till så. Det är inte på den nivån. Men vi kommer jobba med HTML och CSS. Och känner ni inte er någorlunda bekväm med det, då blir det också något som blir ett hinder i kursen. Alltså ni kommer få lägga så mycket energi på de sakerna så att det blir svårt att ta in de nya koncepten här. Så att det är bara in och registrera er om ni inte har gjort det. En sak värt att notera som jag glömde säga här är att nu ska vi se här, jag ska gå in i rätt. Jag är inne i fel grupp här. Jag är inne i helt fel. Då kan jag inte se några frågor. Där, nu är jag inne rätt också. Ska vi se var jag ska stå. Det kan jag se där. Något som ni märker här är att all information jag har skrivit här är på engelska. Den här kursen går både på engelska och på svenska. Just nu så går den på svenska den här perioden. Det betyder att jag kommer att prata svenska mer och ni kommer förmodligen att prata svenska med mig. Vissa av er vill prata engelska, det går ju också bra givetvis. Men vi kör det mesta på svenska. Men allt material som ni kommer att stöta på, allt material som jag tar fram, det kommer att vara på engelska. Det innebär också att demon som jag spelar in, om jag sitter uppe i studion och spelar in ett demo, då kommer jag spela in det på engelska. Och det är ju helt enkelt eftersom vi har de här två versionerna av kursen. Jag vill verkligen inte sitta och dubbelgöra och ha all information på två språk. För det kommer bara innebära att kvaliteten på både och kommer att bli lägre helt enkelt. För jag får lägga så mycket energi på att hålla det där i synk. Så att det blir inget bra. Sen är det också som så, ni kommer att komma ut i en bransch där branschstandard är engelska. Det bara är så. Kommer ni ut och börja jobba som programmerare, då kommer ni att förväntas skriva era kommentarer och dokumentation på engelska. Ofta är koncernspråket som man använder engelska. Så att det är lika bra att börja vänja sig. Men ni behöver inte vänja er vid att prata engelska ännu. Ni behöver inte vänja er så mycket vid att skriva på engelska. Utan nu handlar det främst om att konsumera på engelska. Och det är ju så också när ni börjar leta på Stack Overflow och försöker läsa dokumentation och så. Allt är ju på engelska. Det bara är så. Vi kommer att behöva skriva lite på engelska, tycker jag. Och det har ju jag och Mats tjatat om i förra kursen. Men när ni dokumenterar koden, det är ju jättebra om ni skriver kommentarer på engelska. Värsta som finns är ju att man har laddat ner ett god modul och så ska man sätta sig in i den där och så är det kommenterat på polska. Då blir man ju helt tokig. Utan se till, skriv inte kod på svenska, tack. Ursäkta på distans, jag var inte så snabb på mute-knappen nu. Så det är anledningen till att det är engelska. Vi går rakt på sak och tittar på kursutvärderingen förra året. Vad man ska ha med sig i åtanke när man tittar på den här är att förra året var en synnerligen strulig period för den här kursen. Varför var den strulig? Jo, för 3 veckor in i kursen förra året, då flyttade vi hela fakulteten ifrån tidigare Brofästet och Kalmar Nyckel ut hit till universitetskajen. Så mitt i den här kursen så skulle allt packas ner och flyttas. Och det gjorde att det blev väldigt mycket så här handledningar som blev inställda och skickade runt och sådär. Svarsfrekvensen på den här utvärderingen var inte jättebra. Bara 20 som har svarat.
Generellt sett så brukar det väl se ut så här i den här kursen. Ni kan gå tillbaka och läsa kursutvärderingar bakåt i tiden. Men de flesta verkar vara hyfsat nöjda med kursen. Det som kan vara värt och som alltid tas upp som en kommentar, det är det här kopplat till studietakt. Vi ska se här, det finns en... Hur många timmar i veckan har du aktivt arbetat med dina studier? Och det här inkluderar självstudier och sådär. Och det är en väldigt hög andel som då säger sig ha lagt 40% eller mer, eller 41 timmar eller mer i den här kursen. Och 40 timmar är ju på något sätt en normal arbetsvecka. Då tänker vi oss att man jobbar alltså intensivt 8 timmar per dag. Och då är det då ett antal här, 3 stycken som tycker att man har behövt jobba mer än 40 timmar i veckan med denna kursen. Det är inte jättebra. Jag vill ju inte heller att man ska behöva lägga 31-40 timmar. Men det som jag kan tycka lite beroende på är lämpligt, det är kanske att man lägger någonstans mellan 20 och 30 timmar i veckan. Det får man nog räkna med på den här kursen. Har man det lätt för sig och det flyter på, så kommer den där tiden att gå ner såklart. Tycker man att det är kämpigt, ja, då ligger man nog i det där intervallet någonstans. Det är ungefär samma tempo som i 021 kan man väl säga, om ni vill ha en liksom fingervisning. Sådär. Fördelen nu det är att i 021 där hade vi en 10 veckors kurs som eller en designad 10 veckors kurs som ni fick 9 veckor på er. Det var ju faktiskt så att första läsperioden var bara 9 veckor. Så ganska ihoptryckt. Det betyder att den här perioden nu är 11 veckor. Och ni har då en 10 veckors kurs har ni 11 veckor på er på. Så att på det sättet så kanske det kan upplevas ändå som att ni får lite luft. Anledningen kommer vi ju till, men det är ju det här att julen ligger mitt i den här, eller mot slutet av den här kursen så har vi julveckan och sådär. Det kan vi väl titta redan nu, julafton är väl en tisdag va? Det betyder att det är klämdag måndag och fredag. Där kommer nog inte jag att vara inne på jobbet och det är nog inte som så att vi kommer kasta in föreläsningar i schemat där omkring. Utan ni kan nog vara ganska säkra på att gå in i schemat och titta hur det ser ut nu, så vet ni hur schemat ser ut. Och jag misstänker att de här veckorna runt jul och nyår kommer ni nog att ha det ganska lugnt schemamässigt. Därmed inte sagt att det är jättelugnt i kursen. Vi kommer ha en uppgift som ligger rullande från några veckor innan jul och så under juluppehållet och sen redovisas i mitten på januari. Så att ni kommer att behöva jobba med en uppgift. Men var någonstans ni på campus till exempel väljer att jobba med den uppgiften, det kan ni göra som ni vill då. Så det kan ju vara bra när man planerar kanske tågbiljetter och sådär hem under julen, så kika redan nu på det. Ett gäng behövde bara lägga 11-20 timmar, det är ju lite egentligen vårt mål om vi ska ha så, är ju att man gärna får lägga prick 20 timmar i veckan såklart. Sen är det svårt att alltid landa precis där. Fortsätter vi så tror jag inte det är så mycket konstigheter. De är lite svåra frågor, vissa där vi kanske... Hur var gästföreläsningarna och sådär? Ja, det var ingen gästföreläsning, då är det svårt att svara på. Sen är det faktiskt som så att det här var en liten märklig utvärdering. För det var ingen som hade skrivit några kommentarer till någonting. Vilket gjorde att jag kunde inte kommentera på någonting. Men däremot så vet ju jag vad man brukar kommentera kring den här kursen, så jag kan väl säga dem. Om vi börjar med några positiva kommentarer så brukar man tycka att det är kul att få jobba med moderna verktyg och med liksom det senaste vad det gäller API:er och sådär för webbläsaren. Vi försöker hålla oss så gott i framkant vi kan, det har ni märkt i förra kursen också, där vi försöker ligga på ganska nya versioner av JavaScript eller ECMAScript-standarden då. Det som man har tyckt varit kämpigt, det är den här tidsåtgången, att man upplever att det är väldigt mycket som går in på kort tid i kursen. Man känner att man kanske inte alltid hinner sätta sig in så djupt i vissa av teknikerna som man skulle kunna önska. Tipset där är att nej, det kan kännas som att det blir en liten överblick över vissa av API:erna och delarna i den här kursen. Men då ska ni veta att i läsperiod 4 så tror jag det gäller samtliga. Där har ni UDM, ni har gjort på två olika sätt, men för webbprogrammerarna i alla fall. Och vissa av UDM-studenterna så har vi en projektkurs i läsperiod 4. Tanken lite med den projektkursen är att där kan man fånga upp sådana här saker som det där tyckte jag var intressant och jag skulle vilja göra ett projekt med den där tekniken kombinerat med den där tekniken och sådär. Och så kan man i det där individuella projektet sy ihop det själv då, så man får tiden att reflektera det. Sen
Ja, vad var det mer? Det var en sak till man brukar. Ja, det är nog främst den här tidsåtgången att man upplever det som tufft. Det är ganska mycket material att ta sig igenom. Jag kommer inte ha jättemycket föreläsningar, men det är ganska mycket inspelat material. Jag kan ha demon som i vissa fall kanske kan uppgå till 2-3 timmar långa demon där jag sitter och kodar och pratar kring vad jag gör. Jag rekommenderar er att titta på dem, för det kan ni ha stor nytta av. Jag kommer inte att stå här och livekoda speciellt mycket på föreläsningen, men däremot så har jag mycket demon inspelade. Då ska vi kika på vad vi ska göra i kursen då. Var ska jag stå, Mats? Jag ser inte riktigt. Nu har den inte igång. Då ska vi se. Nu ser jag mig själv. Då ska jag stå här, så syns jag. Typ där. Där ska jag stå. Vad bra. Men då ser ju inte ni där. Det är jättedumt. Jag får stå lite så här. Så Mats flyttar kameran i så fall. Här vill jag stå. Då ska vi titta på kursmålen. Och de här står ju också i kursplanen. Det första kursmålet är att vi ska arbeta med CSS preprocessors and static site generators. Och då ska jag hosta lite och då ska jag faktiskt. Återpratarnas. Det här med CSS process preprocessors, jag kommer att prata om det efter rasten, och static site generators. Det är en liten, lite så här, ligger lite vid sidan av det huvudsakliga kursinnehållet kan man säga. Men jag kommer att dra igenom lite det efter rasten. Sen ska ni kunna beskriva en webbläsares olika interna komponenter och dess interaktion, inkluderat webbläsarsäkerhetsmekanismerna. Ja, det blev lite svängels där. Vi ska titta på webbläsaren kort och gott. Nu kommer vi att förflytta oss från att ha suttit i Node och jobbat i konsolapplikationen in i webbläsaren. Och då är det ganska viktigt att vi har bra koll på hur är webbläsaren uppbyggd. Hur fungerar webbläsaren? Vad finns det för interna komponenter i webbläsaren? Och definitivt, vad behöver vi tänka på säkerhetsmässigt? Nu visar det sig att när vi kommer på klienten så kanske det inte är jättemycket vi kan göra rent säkerhetsmässigt, utan det mesta som vi märker kommer att ligga på servern sen då. Men det finns en hel del vi ändå kan tänka kring när det kommer till de bitarna. Så det ska vi göra. Sen ska vi skapa webbapplikationer där JavaScript, HTML och CSS har tydligt separerade roller och är tydligt separerade rent allmänt. Ni har säkert i Runes kurs fått lära er, hoppas jag, att ni kanske inte ska skriva all CSS i HTML-dokumentet, utan hur brukar ni göra det? Ledande fråga. Nej, ingen CSS alls i HTML-dokumentet, utan ni bryter ut en CSS-fil och så separerar ni det där. Definitivt har ni säkert också gått igenom det här kanske att man inte ska lägga CSS-kod direkt inline på alla HTML-element, vilket man kan göra. Vi ska kika lite på det där. Och här finns det inte heller några absoluta sanningar som vi kommer att se. Men nu i början så tycker jag det är en jättebra regel att göra den här urskiljningen. Att vi verkligen separerar de olika delarna. Vi separerar HTML från CSS från JavaScript. Sen kommer vi att se att vissa av er kommer att börja smyga igång med React och sådär. Lite olika ramverk när det, vad det lider framåt våren sådär. Och där kanske man har lite andra filosofier kring det här, där man helt plötsligt kanske integrerar de här bitarna mer tillsammans i komponenter istället. Men var sak har sin tid, vi kommer att börja titta på att ha en tydlig separering först, för det underlättar väldigt, väldigt mycket. Vi ska spara och med asynkron kommunikation överföra data med ett för uppgiften lämpligt dataformat. Det här handlar helt enkelt om att vi ska få nu, vi har webbläsaren som sitter uppe hos klienten eller uppe hos användaren, och sen ska vi få den här webbläsaren att börja kommunicera med en server utan att webbläsaren håller på att ladda om. Och ni känner alla till de här koncepten. Jag menar, det är bara att gå in på Facebook och titta, och så helt plötsligt sitter man där, så dunk, så dyker upp ett nytt meddelande utan att man har laddat om sidan. Sådana bitar ska vi titta på. Och det som blev viktigt där, det är det här väldigt knepiga ordet asynkron. Asynchronous, det där kommer ni att lära er framlänges och baklänges att säga, för det är ett väldigt, väldigt viktigt koncept och också ett lite knepigt koncept när det kommer till, alltså det kanske är ett av de lite knepigare koncepten vi går igenom i kursen. Å andra sidan, när ni förstår och begriper
hur asynkron kod fungerar och hur den lever i webbläsaren, så kommer saker och ting bli väldigt mycket trevligare när det kommer till att utvecklas sen också. Ni ska skapa optimerade och tillgängliga single page applications, eller SPA-applikationer som man säger, med offline-stöd som drar nytta av browserns inbyggda API-er. Vi ska i slutet av den här kursen skapa en liten större applikation, jag ska visa den strax, som har hängt med några år nu, men den är rätt trevlig. Det kommer att innebära lite spel, det kommer att innebära någon chatt, det kommer att innebära någonting ni hittar på själva i den där applikationen. Det blir en ganska stor applikation, eller kan i alla fall uppleva som ganska stor i början, även om det inte behöver vara så mycket kod om man inte verkligen vill. Men det är den uppgiften ni kommer att jobba med över julen, och det där är en sån där uppgift som mitt mål med den är lite att fasen, det ska nästan vara så där, man vaknar på juldagsmorgon och så va, ska jag kolla de där paketen jag fick igår, eller ska jag sätta mig och jobba lite på den där uppgiften? Nej, jag tror jag börjar med uppgiften, för det var så jäkla kul. Lite den känslan vill jag att ni ska få med den där uppgiften och känna att fasen, det här är rätt roligt att sitta och pilla med liksom, och lägga ganska mycket tid på den uppgiften utan att det känns så. Men jag ska presentera den snart. Hur ska vi göra det här då? Jo, den här kursen, förra kursen, var uppdelad i två delar. Den här är uppdelad i tre delar, där den första delen, CSS preprocessors och SSGs, den är lite fristående som jag sa. Den kommer att examineras genom att ni gör en inlämning. Det är ingen muntligt förhör eller något sånt där, utan ni gör en inlämning. Precis som ni är vana vid, ni gör en release och hela det där. Men sen tittar vi på den och så ger vi er feedback om ni är godkända eller inte godkända på den där. Så det är en lite mindre uppgift så. Den andra uppgiften, den hanterar domen, den hanterar det här med, jag sa, med asynkron programmering och även lite lagring i webbklienten. Den delen har en, precis som ni är vana med, en inlämningsuppgift och kopplat till ett muntligt teoriförhör. Precis som vanligt. Och det där, om jag inte minner mig helt, då är vi framme någon vecka innan jul eller två kanske, något sånt där, mitten på december. Den tredje delen som då redovisas i mitten på januari, det är den här SPA-applikationen, Single Page Application. Också muntligt förhör och inlämning på samma sätt som tidigare. Det kommer att vara lite färre föreläsningar. Nej, det kommer inte. Det kommer vara ungefär lika många föreläsningar som vi hade i 021. 8-ish föreläsningar, lite beroende på. Vi kommer att köra två prepare instructions på del 2 och del 3, då, alltså inför de muntliga förhören. Vi kommer att ha veckovisa handledningar, tisdagar, torsdagar, precis som tidigare, campus, distans. Gå på båda om ni vill, gå på ingen om ni inte vill, men ni vet att de ligger där i alla fall tisdag förmiddag och torsdag förmiddag. Vi har då tre examinationsuppgifter, den första en hand-in examination och två oral hearings. Frågor på det upplägget? Jag tror att ni är rätt bekanta, va, nu börjar sätta sig lite, vi kör på samma sätt som innan. Del 1 kommer jag prata mer om senare, så jag kommer inte säga så mycket om det, utan det är bara en liten föreläsning idag och en uppgift ni börjar jobba med. Del 2 då, jag har ju gått igenom de här, jag säger inte så mycket, det är inte så himla kul att lyssna på. Ja, kanske här vi kan titta lite på vad vi ska göra i den här större tredje delen. Vi kommer titta på offline web applications, vad det innebär. Vi kommer titta på SPA-applikationer. Vi kommer att titta lite på optimering av klientkoden och vad vi ska tänka på när det gäller att skapa kod till klienten. Tillgänglighet kommer jag också ha en orientering kring. Jag vet inte om ni har pratat om tillgänglighet i webbteknikkursen. ARIA och lite sådana grejer. Ja, precis. De här klassiska grejerna som att man ska ha allt element på bilder och sådär. WCAG kanske ni har fått en orientering om eller tittat på lite vad det innebär. Vi tar och kikar på det även när det kommer till den här kursen då. Vi kommer att titta på det här med att hantera historiken i browsern och sen kommer vi att ge en överblick över, alltså browsern idag, om vi går tillbaks 90-talet när jag började med de här bitarna. En browser då, det var en rätt så enkel grej. Den tog in lite HTML, den tog in lite CSS och eventuellt så använde folk JavaScript till att göra någon banner som rullade eller något sånt här. Det var inte mycket mer än så.
Men idag så är ju browsern en miljö där vi har olika så kallade API-er. Alltså vi har delar i webbläsaren som ansvarar för olika saker. Vi har ett API till exempel som ansvarar för hur multimedia eller mediaenheter hanteras, till exempel webbkamera, mikrofon och sådana här saker. Det finns API-er för VR, det finns API-er för att kolla batteristatus på din enhet, till exempel om det är en telefon. Det finns API-er för att komma åt kontaktlistan i telefonen. Det finns API-er för att läsa av gyros. Så det har hänt väldigt mycket på den fronten de senaste åren. Så att idag kan vi alltså bygga applikationer för webbläsaren som i mångt och mycket börjar likna klassiska installerade applikationer i telefonen. Och vi har ett koncept som heter PWA, Progressive Web Applications, som Google lanserade för ett antal år sedan. Som i princip är ett koncept som innebär att en PWA, du som använder en PWA ska inte märka av att det här är en webbapplikation, utan det ska kännas precis som att det är en installerad applikation på din telefon. Så vi kommer att börja kika på de där koncepten lite och vilka API som finns tillgängliga i webbläsaren för att göra lite häftiga grejer. Kurslitteratur, nu glömde jag ta med den ner, men det gör ingenting för den ser inte riktigt likadan ut som de jag har. Vi fortsätter på den här Eloquent JavaScript 3rd edition. Det står fel ISBN-nummer där, insåg jag nu. Jag glömde att uppdatera det. Men jag tror inte det är så många som har köpt den där. Jag ser ingen. Är det någon som har med sig den här? Ja, någon har den. Ja, en par stycken har den i alla fall. Jag har den på mitt kontor med. Den funkar ju att köra online också. Visst, det kan vara schysst att ha en bok och bläddra i och skriva lite anteckningar och sådär. Vi kör vidare på den. Första delen var ju det här som vi har gått igenom i 021. Andra delen, de här kapitlen i synnerhet, hanterar webbläsarklienten och sådär, så att ni får bra nytta av att fortsätta med den. Ni kommer till och med ha lite nytta av den i kursen efter då vi tittar på serversidan, för del 3 i den där hanterar serversidan. Om man vill ha något lite matigare så har jag i, det måste vara 5-6 år nu, rekommenderat Professional JavaScript for Web Developers 3rd edition by, kommer jag inte ihåg vad han heter i förnamn, Sakas i alla fall. Sakas är en sån här lite, eller har varit en sån här lite JavaScript-guru som åker runt och pratar om såna där saker på konferenser och som har skrivit den där boken för ganska många år sedan. Den var väldigt bra. Den började bli lite utdaterad. Det hände mycket i den här världen. Och i många, många år så pratades det om att han höll på att skriva en fjärde, fourth edition. Nu, till min förvåning, för inför varje sån här kursintroduktion så har jag fått stå och säga att den skulle ha släppts, men den har inte släppts. Den skulle ha släppts, men den har inte släppts. Nu visade det sig att den släpptes den 1 september i år. Så kom den fourth edition. Vad man också kan notera är att det står inte Nicholas, heter han, Sakas, utan det står Matt Frisbee. Misstänker jag att det finns någon anledning till att den där fjärde aldrig blev klar, och så har någon annan som har tagit över och skrivit klart den. Kan jag rekommendera den här? Ja, ingen aning. Jag kan rekommendera den med baserat på att den tredje editionen var en av de bättre JavaScript-böckerna. Speciellt om man vill ha något som är lite matigare. Alltså vi pratar 1000 sidor ungefär. Amerikansk litteratur är ofta väldigt pratig. Så tycker man om den typen av litteratur så absolut införskaffa den där. Jag beställde den nu när jag satt och gick igenom här. Den kostade nog 350 spänn eller något sånt där. Så det är rätt många sidor för pengarna. Jag hoppas den är bra, men det dröjer någon vecka innan jag får den. Och jag kan bläddra igenom och se om jag instämmer att den fortfarande är bra. Men ingen som lyssnar på nördigt här, va? Jag skulle vilja ge en präl i så fall för er som hänger med på den referensen. Vi får se. Ni får jättegärna komma upp och bläddra i den på mitt kontor om ni vill göra det innan ni köper den, i så fall om ni vill göra det. Jag tror den kan vara bra. Utöver det här, vi kommer inte att, eller vi kommer inte nöja oss med det här, utan givetvis så har vi jättemycket resurser som ni kommer att ta del av. Mozilla Developer Network, grym resurs även i den här kursen. Där finns det mesta man behöver. Och Mozilla, de gör mycket, mycket bra jobb på den
här fronten. De har väl också släppt en ny version av Firefox som jag är lite sugen på att testa här nu. Men vi återkommer till det här med webbläsare och så strax. Eller ja, nästa vecka blir det. Ni kommer att behöva en massa verktyg. På er dator så behöver ni ha Git installerat. Det har nog de allra flesta, så där behöver ni inte göra så mycket. Ni får jättegärna ha Visual Studio Code som er utvecklingsmiljö, men det är inte tvingande på något sätt. Ni får jättegärna använda andra utvecklingsmiljöer om ni hellre är bekväma med det. Men exempel och så vidare och instruktioner, ja, det ger vi ju till Visual Studio Code. Ni ska ha Node installerat. Smidigast är väl att ta latest stable, står det där. Ni kan installera current version of Node istället om ni vill. Vi kommer att använda oss av standard.js fortsatt i den här kursen. Alltså, vi kommer att behöva linta er kod. Ni ska följa vår kodstandard. Det där känner ni till numera. Men vi fortsätter på samma sätt. Och Webpack kommer vi att använda. Det har vi använt innan? Nej, det har vi inte. Utan det är ett lite smidigt verktyg. Jag kommer att introducera det här senare när vi börjar med JavaScript. Men det är ett verktyg kan man säga som... det har många funktioner. Det är ett byggsystem bland annat. Det har en liten webbserver inbyggd. Så att när man kör igång sin kod med Webpack så publiceras koden lokalt på datorn på en webbserver och så kan vi börja jobba med den. Jag vet inte riktigt hur ni har jobbat i Runes kurs, men om man tittar på HTML till exempel, om vi skapar en index.html så kan ni ju givetvis dubbelklicka på den, öppna den i browsern och så kan ni titta på innehållet. Vi skulle kunna göra samma sak i den här kursen, såklart att ni skapar en index.html, sen skapar vi lite JavaScript-filer, länkar ihop det där och så startar vi upp det direkt i browsern genom att bara dubbelklicka på filen. Men många av de här nya API:erna kommer inte att fungera då, utan kräver att det här är publicerat på en webbserver och exekveras i miljön som det innebär. Och det kommer vi då se till att göra, att vi startar upp en liten server. När man kör npm start så startar den här lilla webbservern och så kan vi surfa in till localhost port 4000 och så får vi upp vår webbapplikation där, så att vi slipper alltså hålla på och synka det här mot något. Någon publiceringsplattform, utan vi jobbar lokalt. Så det är lite så vi kommer att jobba, men det kommer vi använda Webpack till. Webpack kan ni använda till massvis med andra grejer. Jag kommer att prata om det när vi kommer till optimering, men till exempel så kanske det är som så att kommentarer är kanske onödigt, och dokumentarer eller de här dokumentationen ni skriver med JSDoc. Alltså att skicka ut massvis med tusentals bytes till användaren med kommentarer är kanske lite dumt, utan det är bättre att strippa bort allt sånt där innan det skickas till användarens webbläsare. Sådana grejer kan Webpack hjälpa till med. Och där vill jag också ge ett litet tips då i den här kursen, för det är många som går i den här fällan att jag skriver inga kommentarer för att det är onödigt att skicka kommentarer till klienten. Nej, ni ska skriva kommentarer, ni ska skriva JSDoc-kommentarer, ni ska jobba på det sättet, för det kommer att ligga ett byggsystem emellan klienten och er kod som kommer att ta hand om allt det där. När ni skriver er kod, då ska ni göra det på ett sätt som är så bra som möjligt för er utvecklingsmiljö och för att kunna jobba i team och kunna jobba med andra och så vidare. Ni ska skriva snygg kod, ni ska skriva dokumenterad kod, ni ska skriva kod som följer kodstandarden. Sen, hur vi väljer att presentera det för webbläsaren är en helt annan sak. För den första uppgiften då, det här är alltså den här basen som vi har här uppe, översta delen, det är det ni kommer att jobba med i princip dagligen här. Är ni webbprogrammerare kommer ni att jobba och fortsätta med den där stacken framöver också. Dock för den första uppgiften så har vi lite andra grejer vi ska kika på. Ni som läser utveckling och drift av mjukvarusystem, ni kommer att bli galet bevandrade i att använda Docker som en virtualiserings... Jag ska inte slänga mig med häftiga termer som jag inte är helt hundra på alla gånger, för då kommer John och bita mig i näsan. Men en virtualiseringsmiljö kan man väl säga, där man alltså kan köra små virtuella containrar, Linux-containrar lokalt på den egna datorn, så att man kan ha många små datorer som körs i den egna datorn med tjänster som kommunicerar med varandra, istället för att man ska behöva trycka upp det här på en massa olika servrar ute runt om i sin miljö, så kan man köra allting väldigt lokalt, och det här kan man också använda när man sedan publicerar sina lösningar ut på nätet. För den första så kommer vi att använda Docker
för att virtualisera bort vissa tekniker. För det är som så att, och det här är lite lurigt, jag återkommer till det, men Jekyll är en sån här som jag kommer att prata om, Static Site Generator, en SSG. Jag kommer att prata om det om några minuter sen. Den fungerar jättebra på Linux, Mac och så vidare, men troligtvis, om det inte har hänt någonting i år, lite sämre på Windows. Så att få den där att lira i en Windows-miljö, då behöver man köra den i en containeriserad miljö i Docker. Och vi kommer att ge instruktioner för att göra detta. Den här uppgiften har visat sig vara lite strulig. Samtidigt är det ganska bra att ta tag i det strulet som den uppgiften innebär redan nu. Och vad menar jag med det? Jo, hand upp, är det någon som vet här nu? Ni som sitter, hand upp, vilka sitter på Windows? Det är en, skulle jag säga, rungande majoritet. Hur många av er som sitter på Windows använder Home Edition? Det är några stycken i alla fall. Saken är att Home Edition, det är en sån här god version som man kan ha hemma och spela harpan och surfa på internetet med. Home funkar inte bra när det kommer till att utveckla saker på. Den är liksom inte gjord för det. Bland annat har inte den stöd för virtualisering, så den kommer inte gå att köra Docker på Home Edition. Men det var den dåliga nyheten då för vissa. Den bra nyheten är att via oss, och eftersom ni är studenter på universitetet, så är Microsoft generös och ger nycklar till en education-licens av Windows som motsvarar Windows Enterprise, tror jag den heter. Jag ska inte svänga mig med fancy Windows-termer heller, för det kan jag inte. Men en helt enkelt en mer professionell version av Windows som gör att den har stöd för Docker och allt sånt där. Den uppgraderingsprocessen ska i praktiken innebära att man går in och skriver in en ny produktnyckel och sen så låser man upp den funktionaliteten, för det finns med i Home. Det är bara det att det inte liksom är upplåst. Så ni som sitter på Home Edition, ni kommer i samband med att ni gör den här uppgift, första uppgiften, så behöver ni också installera Education-versionen av Windows på era datorer. Och det kommer vi att prata om, för det står nog i de instruktionerna. Vad som var kommentaren här är att vissa system så måste man slå på stödet för virtualisering i BIOSen helt enkelt. Men jag är ganska säker på att det finns lite information om det i de här instruktionerna som kommer. Läser ni UDM så är det ju bara att bita i det sura äpplet, för ni här måste göras. Liksom. Ni kommer att använda så mycket Docker och virtualisering framöver i utbildningen. Läser ni VP så är det lika bra att ta tag i det här också. Vi kommer inte att använda lika mycket Docker på webbprogrammerarprogrammet. Men det kan ändå vara bra att ha tillgång till det. För vissa utvecklingsverktyg och sådär kommer ni säkert att stöta på och behöva köra i Docker i vissa fall. Sen har jag skrivit här nere inom parentes. Saken är att Jekyll är en sån här SSG, en Static Site Generator. Det finns massvis med sådana, jag kommer gå igenom ett antal här efter rasten. Men det finns en som heter Gatsby.js som är en ganska trevlig historia. Som Anton som sitter bredvid mitt rum, han sitter och labbar lite med den just nu. För vi tänker oss att vi ska bygga den nya kurswebbplatserna som kommer här och kommer ersätta CoursePress inom en snar framtid. Ska bygga på Gatsby. Vill man, det står ingenting i kraven att man måste göra någonting med Jekyll eller man måste använda en speciell motor för det där. Vill man så får man jättegärna använda Gatsby, och det kanske till och med som så att jag kommer att länka till lite resurser för hur man skulle kunna göra det. Det är ett, när jag har kikat på det här så är Gatsby-sättet, det är ganska, vi har det här ramverket React eller biblioteket React som man kan bygga JavaScript-applikationer i. Gatsby bygger på det. Det gör att det kan vara intressant att kika i alla fall lite på det för att sen kunna ha lättare att förstå React när det kommer till det senare i utbildningen. Men det funkar. Alltså fördelen med att köra Jekyll här är att det går himla smidigt att publicera. GitHub direkt har stöd för Jekyll, så man bara lägger upp sina filer och så publiceras det via GitHubs Jekyll builds och sådär. Så det finns fördelar med båda två. Ni får välja vilket ni vill. Vad det kommer att innebära oavsett, det är att ni kommer att behöva brottas med massa verktyg.
Ni kommer att behöva googla felmeddelanden. Ni kommer att behöva sitta och svettas lite över det där. Men det är väl bara att gratulera, för någon gång så är det bara att ta tag i de bitarna, för det är så man i mångt och mycket får jobba som utvecklare. Det är väldigt, väldigt sällan allting bara flyter på och man bara kan sitta och koda och det bara allt blir bara fantastiskt, utan 90% av tiden så sitter man och dunkar huvudet i väggen och undrar varför i helskotta funkar inte detta när det står i den guiden att det ska stå så där och så står det så här egentligen, och så måste man liksom spinna vidare på det. Det känns bara som det är liksom det är verkligheten för en utvecklare, och då kan jag i alla fall låtsas att det är därför vi kör den här uppgiften, för att ni ska få känna på lite sådana verktyg med. Men visst, i en perfekt värld så hade det, alltså saken är, för vissa kommer det här bara funka jättebra alltid, för majoriteten av er kommer det bara smooth sailing liksom. Det kommer inte att vara några problem, men för några av er så kommer det att bli lite struligt här, men vi får väl försöka att hjälpas åt tillsammans helt enkelt och få rätt på det i så fall. Ja, vi ska titta igenom bara kursens webbplats lite kort strax. Men som vanligt på kursens webbplats, där hittar ni all statisk information, alla guider, allt sånt där. Vi använder inte Gitbook i den här, mest för att jag har varit slö och inte konverterat till Gitbook. Och nu när Anton håller på att bygga det nya i Gatsby så har jag avvaktat lite. Så vi kör på gamla klassiska CoursePress som ni kanske inte har stött på ännu. Nej, det här var en plattform som vi byggde på 2012, så den har 7 år på nacken. Så visst, den har ingen responsiv design, för det var inte jättehett då. Så för mobilen funkar den si och så. Vi kör inte HTTPS rakt överlag. Vi kör HTTPS för all inloggning och sådär, så att ni kan vara safe på det. Men Google är lite sura på oss och vill inte indexera oss högre eftersom vi inte kör HTTPS på allt. Men det var det inte heller 2012, då körde man inte det, utan för då kostade det så mycket processorkraft. Men det funkar hyfsat bra i alla fall. Vi håller på att jobba om det där, så att om något år kommer ni nog se nya kurswebbplatser. Men där hittar ni nyheter och såna här grejer. Vi har alltså ingen MyModel i den här kursen, det är det jag vill säga. Utan ni surfar till den där adressen, ni kan googla klientbaserad webbprogrammering så hittar ni den där. Slack 1EV022 klientutveckling, eller utv. Där har vi alla diskussioner. Så man kan säga så här, känner ni er klara med 021-kursen, då kan ni ju lämna den kanalen om ni vill och så hoppar ni bara över i 022-an istället. Eller så känner ni att fastän det skulle vara kul att ligga kvar i 021-an och hjälpa de nya när de kommer om ett år. Så som, ja, ni har säkert fått hjälp av Emil och lite annat folk där som läste kursen för några år sedan. Ja, men absolut, får ni jättegärna göra också. Ni styr ju det där helt själva i Slack hur ni vill agera. Ni får också skicka mejl om det är någonting, så kan ni skicka till 1dv022@lnu.se. Private matters only har jag skrivit där. Alltså helst inte det här. När är föreläsningen imorgon? Skicka inte det på mejl, utan lite mer om det är någonting att ni vill göra något tillgodoräknande och behöver skicka med dokument och sådär. Då kan ni skicka till den där adressen. Då ser både jag och Mats det. Okej. Okay. Då går vi in hit. Syns det där? Ja, men det gör det nog. Så här ser det ut. Vi har satt på det ganska enkelt uppbyggt. Ni har en meny med ett steg här ute. Och så kommer det innehåll här. Det är liksom inte värre än så. Schemat når ni där. Vi kan väl bara titta på hur det ser ut just nu. Det tog mig ett tag att förstå vad de här resurstillfällena var, men det är nog Andreas som hade, va, som har bokat in dem för er på campus för de här SI-passen som ni har kört. Så det är egentligen bara någonting som gäller för campus, och det har ni bättre koll på än vad jag har koll på det. Så att det är bara att köra på med de där SI-passen. Nu kör vi föreläsningar som ni ser här. Och med start nästa vecka så kör vi som vanligt handledning. Vi kommer bara vara i 414, jag hoppas vi får plats där, annars får ni sätta i någon annan sal såklart. Så. Och så kan ni, ja, håll kommunikation med Adam och company så löser det där sig. Och för er på distans så är jag och Mats troligtvis tillgängliga där och Edvin med. Det rullar på. Ni ser examinationerna här i början på december. Sen så ser vi då att vi har ett litet skutt här tror jag. 22 andra. Här är ju helgen innan jul.
Där har vi lite föreläsningar och så där. Sen är vi borta på konferens, jag och Mats. Vi brukar alltid åka iväg innan jul, så vi är borta där inför. Sen är vi tillbaks den 7:e i 1:e. Så att det är några veckors uppehåll där när ni kan jobba på egen hand. Givetvis kan vi vara anträffbara i Slack och så där om det är någonting. Men räkna inte med svar förrän efter nyår kanske då. Alltså, inte så mycket i mellandagarna. Och sen kör vi examination torsdag, fredag. As usual, sista veckan i läsperioden. Det ska nog inte vara några konstigheter. Oj, har jag inte gjort det? Det får jag väl göra då. De här som är överkryssade, de är inte riktigt up to date. Ni ser att det är lite grått överkryssat och det stämde ju i det här fallet. Det var inte up to date. Ni har länken till live lectures där. Videologgar kommer vi att lägga upp här. Ni kan ju om ni vill titta även på förra årets om ni känner för det. Vissa är lite roliga. Den här är lite rolig. Skulle vi ringt Michael Bay, kolla slutet på den. Nej, skoj. Det var den sista som vi höll på Kalmar Nyckel, så det är därför. Men det kan ni ju göra som ni vill. Det är absolut inget måste att ni tittar. Skulle det vara som så gör vi som i förra kursen, att vi i en ny vlogg så säger ni kolla på det där, för det är viktigt. Annars behöver ni inte titta. Sen följer ni bara sådär, va? Här har vi introduktionsföreläsningen. Presentationerna lägger jag upp där, så ni kommer åt dem. Inspelningar, ni hittar förra årets inspelningar. Ni kommer, om vi går framåt här lite. Nej, så kommer det inte vara i år, för jag har inte gjort några nyinspelningar. Men ni kommer se att på vissa ställen så står det English och på vissa så står det Swedish. Och det är för att, ja, det är helt enkelt föreläsningen från den senaste engelska versionen jag körde. Då kan ni ju välja den, om ni ser ju på datumet, så om ni vill kan ni välja den nyaste om ni vill jobba i förtid. Beror på om ni vill lyssna på mig på engelska eller svenska. I många fall så står det så här också, Bartboard Demo. Ja, men då ska ni ju titta på det demot, det hör liksom till den föreläsningen. Troligtvis nämner jag det i föreläsningen också, att glöm nu inte kika på det här demot. Det är lite som Mats, han har kanske kört lite mer när han stått och livekodat på föreläsningen också. Jag gör inte det så mycket i den här, utan istället så har jag inspelat det demo som jag hänvisar till och som ni får titta på efteråt. Ni får läsanvisningar till boken. Nu står det fel där, jag måste gå in och uppdatera dem bara. Men ni ser att det är fortfarande lite utgråat här, så jag har inte hunnit gå igenom allting. I vissa fall så kommer ni att märka att det är ganska mycket extra resurser. Och i vissa fall så står det nog till och med mandatory resources. Har vi sån tur? Här. Mandatory resources. Alltså saker som ni måste titta på. Det ingår liksom. Ni ska titta på dem där. Sen har vi optional resources. Och det är mer referenser då. Alltså att det är sånt som ni kanske inte måste titta på, men som kan vara vettigt att känna till. Vad ville Mats säga? Hej, han vill inte säga något, det bara lät så. Föreläsningarna kommer att läggas, tas bort när jag har uppdaterat materialet till dem. Det är helt enkelt så. Eller att vi har gett den då kommer jag att lägga in inspelningen och sådär där också sen såklart. Peer instructions hittar ni information om där. Vi har ett antal övningar, det känner ni igen sen förra kursen, då körde vi också övningar. Här har jag det med. Jag har en liten introduktion till de här övningarna. Det är vissa saker ni måste tänka på. Så titta på den där innan ni kör igång. Här finns information om hur ni kör igång med övningen. Alltså lite likt Mats guider som var i 021 tidigare. Jag har skrivit lite om ECMAScript-moduler. Vi kommer att använda ett annat modulsystem än det vi har använt hittills. Vi har ju kört, om jag inte blandar ihop saker och ting nu, så körde vi ju med Require, eller hur, i 1.0.21 och det som heter CommonJS. Men jag vet också att Mats han pratade om att det finns ett annat modulsystem som heter ECMAScript-moduler då. ECMAScript module, så det är det vi kommer använda i den här kursen, så det blir en liten skillnad där. Sen finns det övningar, Tiny Tunes, ja, ni känner igen temat, kanske lite sådär. På många av de här övningarna så har jag inspelningar då. Och det är helt enkelt så att då sitter jag i det här fallet i 45 minuter och livekodar och pratar om vad jag gör. Så att det sätter lite de här. Och de är rätt långa de här demorna, så det är därför jag liksom inte har tid att köra dem på föreläsning. Så de tycker jag absolut ni ska kika på. Sen hur ni väljer att jobba. Om ni vill testa och lösa uppgiften själv först och sen titta på min inspelning hur jag väljer att lösa den. Ni kan ju som vanligt lösa allting på hur många olika sätt som helst. Eller om ni kör någon code along, att ni kodar tillsammans med mig och sitter nu och gör det. Eller ja, ni får ju lägga upp det som ni vill helt enkelt.
finns lite så här rekommendationer vilka veckor de här kan vara lämpliga att, i alla fall, alltså vad man behöver för att ha gjort de här. Till exempel här bör man nog ha gått igenom lektion 4 innan man börjar med den här LNU-et. Ja, så det följer lite sådär. Det finns någon sorts levelnivå här, men jag vet inte. Ni bör väl göra majoriteten av övningarna. Den sämsta grejen man kan göra, och jag och Mats har sagt det tidigare, men det är ju det här att säga att jag skiter i övningarna för jag är så stressad så jag gör examinationsuppgiften direkt. Ja, ni kommer till och med att märka att i vissa av examinationsuppgifterna så kan ni ta koden ni gjorde i övningen och använda rakt av, för det är samma uppgift. Det är ju bara ett litet tips då att göra övningarna först, och spara ni väldigt mycket tid. Examinationsuppgifterna, den första, jag måste som sagt gå igenom och bara kika att docka och allting up to date vad det gäller den. Examinationsuppgift 2, där ska ni skriva en quizapplikation som kommunicerar med en server som vi har skrivit. Jag säger inte så mycket mer om den. Trean, bara för att ni ska få se lite vad ni ska göra. Vi kallar den här en personal web desktop, det är ett helt eget påhittat namn. Vad det är ni ska göra, så är det en applikation som är en sån här fönsterhanterare där man kan ha lite olika applikationer. Ni ska ha ett memory-spel. Ni ska kunna ha en sån här chatt där ni ska kunna chatta med alla andra i kursen. Ni har en gemensam server och sen så pratar alla med varandra. Ni kan lägga in en sån här som jag har gjort här, någon form av webbkamera-applikation. Ni skulle kunna göra en webcam-chatt om ni vill det. Ni kan börja leka med att lägga på filter på den där. Ja, kort och gott så ska ni göra en applikation. Ni ska göra ett memory-spel, ni ska göra en chatt. Det måste ni göra. Sen ska ni hitta på en egen applikation också. Och här har vi ju sett alla möjliga saker. Allt ifrån att man gör olika typer av spel, Tetris, Snake, till ritprogram, till olika typer av webcam-historier med filter, bildredigeringsprogram. Serverövervakningsprogram har jag sett. Alltså det finns hur mycket som helst. Vad är den här kursen? Koräknarprogram. Ja, det hur mycket som helst. Det är den här jag menar. Den här är rätt rolig att sitta och pilla med. Det kan se, i början så kan det bara, men herregud, hur ska jag lyckas göra allt det här? Det är ju hur mycket som helst. För visst, det är väldigt, väldigt mycket. Men det där är ju faran med. Man får inte bara titta på en applikation och så tänka sig, hur ska jag skriva allt det här på en och samma gång? För det är inte så ni jobbar. Ni kommer ju att dela upp det här i delar. Och det första ni kan fundera över, om ni bara tittar på den här. Och så tänker man, ni har ändå läst lite HTML och CSS. Fan, ni skulle nog kunna re ihop och göra det här i bara HTML och CSS. Alltså det är inte så mycket mer än att det är några div-taggar. Det är några bilder och så är det lite positionering med CSS och så är det färdigt. Sen är det nästa steg att koppla på funktionalitet, men det är det vi ska lära oss i den här kursen. Men grunden är på något sätt ändå HTML och CSS. Så det är sista uppgiften. Åh shit, nu har jag ju inte släcken uppe här, så missar jag säkert jättemånga frågor. Windows och Pro Edition. Ja, då var det Pro Edition. Ska man ansöka om man hamnar på GitHub? Ja, bra. I Getting Started-guiden som finns här så står det lite om Git och sådär. Det fungerar precis som tidigare. Vi kommer att generera upp resurser till er på GitHub. Ni kommer få en inbjudan till github.com/1dv022. Och så accepterar ni den och så har ni era repon där och så jobbar vi på precis samma sätt som tidigare. Men vi måste skapa reporna först och jag kommer troligtvis inte att hinna göra det förrän på torsdag, så att ni vet. Det är då ni får tillgång till dem. Jag har säkert glömt jättemycket. Frågor rent allmänt om kursen? Ja. Vad sa du? Hur kan man fixa? Jag hörde inte vad du sa. Ah, Home Edition. Hur kan man få den här educational-licensen då? Microsoft är experter på att döpa om grejer. Den har hetat Homespark, den har hetat MSDNA, den har hetat så många grejer där. Så att jag har tappat bort vad de heter. Antagligen heter det någonting med Azure. Ni ska få information om var ni kan hämta ut era nycklar eller hur vi kan lösa det. Jag har det inte i huvudet tidigare och nu är jag vågar inte ens ge mig på. Eller vågar det, Mats? Finns det kvar ens? Funkar det? Ska jag inte ens visa den adressen?
Kanske att ni kan gå in. Det finns i Slack, skriver Matt. Ja, titta, och det var den här adressen jag skrev in. Ja, ja, nu så heter det Azure DevTools for Teaching till och med. Juno eller nu sc/msdnaa, så kan ni gå in där, registrera er, och så har vi någon godkänningsprocess eller något, jag vet inte. Så småningom kan ni få tag i era nycklar i alla fall. Så börja med den. Men jag ska göra något mer samlat inlägg om det. Kanske i vloggen på fredag till exempel. Yes, fler frågor? Kan vi nog förbereda Mats på här att vi kommer att ta en 10 minuter här alldeles strax. Efter de här 10 minuterna så drar vi igång med första delen i kursen helt enkelt. Vi börjar titta på det här med SSG och så vidare. Så lycka till med kursen, så ses vi om några minuter.